Yo guys, so welcome. Nu, FIFA 16 är snart här. Men vi ska inte göra en FIFA 16 pack opening. Så vi är på Footwiz och ska öppna FIFA 16 packs. Jag ska inte öppna Gold och Rare Players, för då är det mer chans att få bra spelare. Så första packen fick Benzema. Men då ska vi liksom bara fortsätta. Gold packs. Here we go. Giovinio och Felipe Luis. Price Rangers finns dock också i FIFA 16. Tyvärr. Men alltså, det ser ganska bra ut. Ja, det var skitkast. Alaba är fan 85 rated. Jag har inte mycket koll på ratingsarna i FIFA 16. Jag visste inte att PK var 85. That's cool. Come on. Jag vet i alla fall att Zlatan 89. Jag tycker han ska vara 90 rated. Jag vet inte vad ni tycker. Nasri. Oh boy. Jättebra. Right. Terry. Först har ni sett Team of Weekend. Det är första Team of Weekend. Boom. Usch. Shit. Okay. Awesome! It's a Ronaldo, 94 rated. Det är han vi försöker få. Okay. Next pack. William. Wow, kolla hans hår det här året. Och vänta, all regal pack. Neuer, tur att han är fortfarande 90-rated, för han förtjänar verkligen vara 90-rated, ja. Kan vi just få en inform eller någonting? Vidal? Vi får Cristiano Ronaldo! Nu var han i form. Jep, det vill jag. Yes! Jag får den första FIFA 16 Footwiz inform. Min första Footwiz inform i FIFA 16. Gött. Var det bra pack? Nej. Witchy. Vad var jag igen? Kan vi få ett bra pack? Nej. It is not possible. Hazard. Öppna. Okej, vi tar ett no look pack. And we get, I don't know, boom. Oh my god. Vänta, Benicia är samma rate. Han är inte bra alls. Jag vill bara få en till inform. Please. Jesus. Ge mig bara en till inform så blir jag glad. What? No! That's not good. Why do you think that's good? That's just bad. Jesus Navas. Inte laget ner. Victor Valdes, det är den nya goalkeepern. Okej, last pack of the day. We're gonna inform. Boom. No. Okay, a bonus pack. Boom. Drop the base. Hey, shit. Men tack för att ni kollade på videon.
Nu. Så. Jag ska göra en riktig FIFA 16 pack opening när det kommer ut. Så, till dess. Ha det bra. Vi ses. Peace!